Woho och välkommen till en helt ny video. I dagens video kommer ni få se när jag, Kebab och Dante spelar Frosty Frenzy Cupen. Och vi får 26 kills och vinner matchen. Det var vår bästa match i den här turneringen. Jag hoppas ni kommer gilla dagens video, så tänker vi hoppa rakt in i video. Okej, vi måste landa med varandra nu. Spela med varandra. Vi måste pusha tillsammans. Det är därför vi har losat, basically. Vilket hus kör vi då? Kör vi i hotellet eller? Vi skulle kunna ta det. Jag har rätt så bra dropp dit. Jag tror jag är bäst alltså. Jag kommer landa på taket. Okej. Ja, du har folk som kan testa det huset, tror jag. Ja. Och det är ingenting på taket, bara en picka. Okej, men vi tar det här. Är vi själva rätt huset? Ja. Men behöver den här? Nej, det är någon under här. Det är någon här. Vad är det för grejer vi får i början? Jag har minat någon. Ja, tack. Han drar ut. Han drar ut till andra huset. Tagga 30 blå. Ja, det är det andra långhuset, höghuset. Ja. Är det här Southwest anlutar? Jag behöver ta en shotgun. Han är där inne, som ni vet. Ja. Jag har ingen shield alls. Se till om han hittar en extra shotgun. Ja, hittar han. Vi kan dra upp på huset och high ground på dem. Det ligger en grå attack här. Kebab behöver shield bara. Här, jag heter Minis. Kebab. Ja, vänta. Ja, jag behöver en min också. Ja, jag har en till åt dig. Jag slänger den där. De pushar. Cracked mina. Nice. Gult skin. Jag får det eller? Ja. Jag försöker bara springa upp på high ground. Och på min. Jag är uppe. 14 pen. Han är här nere på den här våningen. Aura. 24 blå. Crack. Boxad. Knocked. Snyggt. På mig. Knockad. Nice. Shaka. Ja, jag är fresh. Snyggt, let's go. Okej, vi kan ta slurp tracken som är där borta direkt. Eller typ bara jag spelar vi tillsammans kan vi. Ja. Liksom pusha hela den här loopen utan problem. Dante, kommer du? Ja, jag kommer med mig. Här är olutat. Yes, vi ska bara ta slurp tracken som är. Är det inga stones? Vill någon hålla medkit? Jag har medkit till dig, Glio. Okej. Fan, jag glömde. Nej. Jag tar bandage, kanske. Ja, jag tar bandage. Jag slänger 3 medkits, om någon av er vill hålla. Jag hittade även minis här inne. Yes. Jag kommer sen ta fiskespö och fiska här. Det finns lite fiskeställen. Jag har grapp. Okej. Vi kan gå för de här kisterna. Jag skiter i medkits, eller? Ska jag ta det? Ja, nej, skit i dem om du inte vill. Nej, jag slänger SMG. Så, okay. Ta det. Det är bra. Men hur kunde jag ta fall damage där? Du skämt. Shieldfish. Hur mycket sköld får man? Är det 50? Ingen aning. Ja, 50. Ska vi pusha upp mot typ Hunter 7 eller något? Visst. Och här kan du fiska. Okay, vi drar upp hit nu, eller? Ja. Det är ingen biggie. Ska man hålla den? Eller ja, jag kan ta den. Vi måste verkligen pusha upp. Ja. Typ. Ja, vi behöver få kills alltså, innan alla dör. Alltså, vi kan enkelt hoppa 30 bomb om vi typ spelar tillsammans, tror jag. Det har varit folk här, men jag kan inte se någon. Nej, det här verkar vara lite dött alltså. Vi kan dra mot Lazy. Måste vara någon Lazy. Ja. Jag placerar bounce pad här. Gäller då. Så jag fattar inte, det är 60 alive, men man hittar ingen. Ja, okej, man får för topp 20. Okej, där finns det till fiskhål. Alltså han är olutat, säg inte att Lisa är olutat. Nej, det har varit folk här. Minis här om någon vill hålla i. Jag kan hålla. Jag ska bara fiska här. Man får ju bara upp den här skitfisken. Flopper. Vänta, tog du upp minis? Var det någon som tog upp minis? Ah, här ligger en sån. Rift här. Ja, vi kan rift nice. Om ni vill. Alltså. Nej, spara den. Det är mer värt. Här har vi Dragon Shotgun. Kan du hålla en Slurfish? Ja, ah, du slänger jag min grappler då. Eller... Nej, jag kan ta den. Ja, jag kan slänga min grappler annars. Det är bara 3. Jag slänger grappler här och tar sniper. Är någon som har sniperskott? Jag har... Men är det någon som har extra shotgun? Shotgun-skott. Ja, jag splittar här.
Här har du kebab. Tack. Alltså, vars är alla spelare? Jag fattar inte. Ska vi dra mot airdroppet? Det måste vara någon som drar dit. Eller? Vad sa du? Mot airdroppet. Annars är det mot retail. Ska vi inte bara ta en bil och åka runt eller? Jo. Han har en familjebil. Då kommer en bil. Ja. Ja, kommer inte ut på den här. Jag hoppar in med Lina. Ja, jag får ta min. Sådär. Okej, var redo nu om ni ser någon. Massa bygg i... Retail, ja. Ja, det var någon som tog airdroppet ju. Ja. De är rakt fram här, byggnaden, byggnaden. Ja, jag kan lasa. 37. Jag hoppar ut. Jag är lite bakom er. Jag är hajt. Jag är på väg. Chilla. Blinka en grabb. En är längst ner med, så ni vet. Hoppa bygg. De skickar mot mig. Cracked! Snyggt, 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 snyggt! Nice. En springer mot dig, 35. Jag shakar han. Ja, en är under, ja, där. Oh, är det typ high ground, vi ser. Nej. Vi har high ground. 35 på en. Hoppa min. Han är cracked, han är cracked! Nice, good shit. Jag kommer med dig. Knockout! Nice, good shit. En kvar, en kvar. Han har right hand pick, jag vill fixa finish. Nej, boxad. Jag är vad vilka jag? Snyggt, let's go! Kan du ha... Eller jag kan ta dem. Jag tar feting. Ja, gör du. Ja, gör så. Vem hade fetingen? Jag kan ta den. Vi måste inte pusha fler. Var ska vi... Det måste ju vara nästan någon som roterar mot... Och bakom oss, bakom oss, bakom oss! Låtsas som ingenting, vänta, gå upp på high ground på våran, okej? Okay? Låtsas som ingenting och så bara gå upp på high ground, okej? Okay? Tre manna skad. Jag snipar dem. Ja, gör dem där. Han har sniper längst bak. 60 på han längst bak. Ja, vi, jag pushar framåt. De försöker gå upp. 60 på close. Jag breakar han. Och så tar jag hike. Jag har hike. Rakt i facet. Snyggt, let's go! Fan steg. Han är knockad här. Boxad. En här inne. Oh, en är på mig typ. Knockad, bra. En på high ground. Ovanför oss, ovanför oss. Ja. Jag bygger. Finisha. Ska vi ta allt med knockad eller? Han är där borta som jag markade. Han är fortfarande levande. Vart är han? Det var någon som impulsade. Han är där. Där, knockade en. Nej, det är till lag. Ja, det är till lag. Ja. Ska vi pusha det här laget bara? Egentligen. Ja, visst. Så ändrar han här. Okej, kom nu kebab. Försök att inte bli HE-snipad. De typ rotar iväg från oss. Det verkar inte vara jätte... Ja, men då drar vi för dem. De är rädda. Kom, jag, vi kan shockwave impulsa. Jag är ganska långt bak, så ni vet. Ja. Kom, gör det vid mig. Jag har... Det där är typ för close. Ja, men det där är för close. Okay. Skit i, vi bör rötta mot dem där. Jag är typ med nu. Ja, jag tror... Sitter inte de där? Jo, de är sand här. På mig. Ja, oh, en cracked. Ja, oh. Runda på en. Taggad med sniper. Knockad. Bra. En är vit, en är vit. Ja, minus, båda va? Var vita, båda var vita. De är här inne. 50 på en. Snyggt. Knockad. Nice. Han drar, eller? 26, blå. Ja, han är blå. Vad tror han? Ja, då. Jag kör kvar. 30 vit. Han är cracked. Nej. Det är till team, jag fick han. Det är till team här. Kom. Oh. Han kan vara solo, jag vet inte. Eller jag såg Ben Graham. Han är högt uppe nu. Okay. Han trillar ner. Han är där. Jag breakar. Eller, vad betyder breakar? Han låg, knockad, vänta jag checkar. Så att han ramlar ner. Let's go, oh, bra spelat nu. Bildfighten där i mitten eller? Ja. Jag kan hålla splashes.
Vill du ta 6 minis här istället? Åh jäklar, kolla det är asmånga här! Ja, ta splash istället. Här. Oh my god. Vi shockwavear här, kom. Kom till mig, kebab, du med. Ja. Okej, ställ här mot min sida. Jag splashar en gång. Wow. Okej, gå för high ground först. Det är folk uppe på high. Han drar iväg. Jag hit. Nice. Och försiktig att ingen breakar bara. Ja, det är jätteconnectat. Det är folk här nere, här. En flyger. Ja. Oh, han är vit. Nej, han var blå. Under oss. Tre stycken tror jag, eller två. Precis under oss. Ja. Ser du dem? Jag går lite närmare. Alltså jag tror det är folk här inne med mittenvåningen. Ja, det är folk här. Jag vägg. 50, cracked. Ett uppe, en på längst ner. Knockad. Bra. Dynamo, han är cracked. I min box. Vit i min box. Nice. På mig. Död. Let's go, hörni. Bra. Nice, vi behöver mycket mer. Ska vi fortsätta pusha alltså? Det går bra nu. Är det fler här då? Ja, jag tror det. Om det inte är jag har. Det är fler. Högst, ja. Han är där, precis där uppe, men han kan ha hoppat ner. Ja, jag tyckte jag hörde han längre. Han är under mig typ. Och här. Eller? Här, är det två stycken inne i en box. Okej. Jag kommer, vänta Killa, du är själv. Vi har ryggen, vi kommer i ryggen. Cracked, knockad. Nice. Jag shakar. Går fan vad snabbt. Vart han inte kommer iväg. Längst ner. Ser ni? Ja, han är i sanden. Han är i sanden, här är han. Cracked. Let's go. Nu får du snabbt ta din jävel. Okej, var ska vi då? Upp mot... Mot berget. Zon. Och det är 20 spelare kvar också. Då kan du fixa typ 10 kusin minst. Okej, vi borde ta stenar och dra. Okej, var kommer du? Jag har snipers. Ja, jag bara roterar nu. Ska du pusha laget med sniper? Ja, det skulle du kunna göra. Eller, det är folk boxade här tror jag. Ja, det är close här, vi kan ta dem här, eller? Ja, vi tar dem. Akta dig själv. Jag är med dig. En död. Rakt i facet här. Rakt i facet! En här nere, aura. Okay. Han har kraschat. Nej, free point. Nej. Jag tar väggen. Ja, han är shockwave. Och jag blir lasrad av någon annan. Jag healar lite. Han är dinkad, han där. Cracked hör med auran som ni är på. Ja. Jag sprayar. Cracked. Ja, jag är låg, jag är jättelåg. Oj, sorry. Jag måste hoppa piss. Ja. Åh, han är minus 50 vit. Ja, det är någon från berget som skjuter. Knock. Ja, oh, han. Knock. Ja, med dig. Shaker. Är det någon som har big? Nej, jag bara minus. Åh, han hade någon fisk. Använd fisken. Ja. Okej, så. Nice. Okej, vi har 20 kills nu. Nice. Vi kan ju boxa. Jag pushar dem på berget, kanske. Ja, det... Jag skulle ha dödat dem bra lagarna. Alltså. Bakom oss. North. Vänta, vi kanske kollar var zonen går. Eller jag har rift förresten. Vi kan pusha dem här north. Och vad? Är det inte vi i huset, typ? Precis. Jo, där. Vi lasrar. Vänster kant. Ja, sniper. Bouncer. Ja, ah, han drar. Han, eller? Ja. En akta nu bär för de har snipes där. Ah, kolla så där. Kan vi dra höger kant? Vi tar bara zon. Höger, eller? Jag tror vi kan white line för... Det är en grabb på mig. Kan vi dra den snabbt? Ja. Det är ett fullt lag. Jag dippar bara mot zon. Nej, han är på kebab! Han är vit! Knockad! Kom! Nice. Jag kan hålla fisk. Okej, jag måste rota alltså, det är en till white liner bara. Ja, det är ju white liner bara, vi tar den sen. Vad är white liner?
springa vita linjen på mappen, att det ser. Okej. Akta på berget, de håller oss. Jag tror vi är bra. Jag får ner här i sanden, ja. Behöver lite boomervänligt språk. Ja, oh my bad. Jag ska tänka på saker. Oh, det är så nära. Oh, jag vill ta dem här uppe så bad alltså. Jag är down och bara psycho på att köra. Jag har under oss. Oh, jag är taggad. Vill ha fisk? Ja. Oh. Oh, peaka inte north. De har sniper. Kanske bara pusha laget här. Lås den nere! 60. Är det han som har sniper? Eller någon här? Vi lägger bara pressure. Här. Han behöver rotera inåt. Cracked, cracked! 50 bit! Nice. Pusha bara lägger pressure. Jag går ner mer close. Akta, han sniper mig. Kommer ut i zonen. 39 i zonen. Ja, de kommer att pusha ner på dem. Vi har en rift alltså. Ska vi göra nej, det? Vi borde nej, eller jo, vi gör det. Kolla zonen. Vi gör det. En på mig. Död. Nice. Nice. Okay. Det är fler. Han impulsade. Jag vet inte var. Han är fan kvar här inne. Okej. 100 på mig. Eller på en i min box. Jag är 2 HP. Knockad. Nice. Rifta, vi måste rifta. Ja, jag riftar. Ja, jag dör. Ja, jag dör i stormen. Jag missar riften. Okej. Okej, chilla bara. Vi måste landa på high ground, okej? Okay? På andra sidan berget. Typ här, vi ser. Ja, exakt. Har du white hit? Zipline. Nej. Vänta, låt zonen. Ja, nu kör. Bara att inte bli beamad. Vi vinner det här gamet om vi bara landar på berget. Ja. Vi kan hålla jättemånga. Ja, det är bara lasra alla. Ja, jag är längst ner och jobbar mig uppåt. Är det white kills? Nej, det har jag inte. Ja. Lägg pressure på alla. Dinkat här nere. Nej, jag ska köra. Okej, många kommer fastna i stormen. Ja, en i stormen, där står han, exakt. Zonen går ner igen. Det är vi mot två. Det är vi mot två. De är boxade där. Ja, det är två solos. Okej. Okay. Ja, jag blir cracked. Men det känner jag bara här. Ja. Jag bounce fan. Han också. Jag måste droppa. Han är där. Spela 30 igen. Cracked. 30 bit. Dead. Let's go! Oh, 26 kill win! Såja! Gillade ni den här videon? Glöm då inte att titta in de här videorna som ni ser på skärmen just nu. Det är bara att klicka och titta.